Ja, hallå, alla ni smarta tittare och alla ni osmarta som inte fattar vanlig simpel malmöitiska. Ja, då kan ni inte kolla på andra kanaler som snackar betydligt värre än maj. Som sa bysskjuton och sånt. I alla fall, när det är så här va, att jag har fått många förfrågningar på att jag ska göra någonting om Malmö och sådär och även på kvällarna liksom. Så att igår fredag, det här är lördag nu, jag har precis varit med gänget på lördagsliven. Igår fredag bestämde jag mig för att lilla Anna eller söta Anna eller nakna Anna eller vad ni kallar henne nu, allt är möjligt. Hon var ju upptagen med en väninna då, så jag fick hitta på någonting själv. Och då tog jag en promenad som jag kommer att berätta här strax, alltså igår fredag. Gick jag hemifrån till stan. Jag gick till Mando och käkade, jättefint kött har de där. Jag promenerade bort till Moset på Lilla Torg. Jag gick till kasinot via Gamla Väster och berättar lite och visar lite om vad jag tycker om Malmö och Sverige och vad som händer. Jag är ju emot Svärd när han sa att Malmö är kört och förlorat och inte bara han, många kläcker ur sig kommentarer liksom lite grann så här, WEF, som att det ska säga någonting. Då menar jag inte Svärd, utan Daniel Svärd är jättetrevlig, men ibland så är det många i alla fall som kanske bara säger någonting rakt ut utan att direkt veta det. Som till exempel att Sverige är islamistiskt. Nej, Sverige är inte islamistiskt och Malmö är inte islamistiskt. Vi har för många folk som är muslimer och som utövar islam. Alldeles för många. Men det betyder inte att vi är islamiserade. Malmö, när man går runt här, som jag har visat både från bilen och gående, är i högsta grad svenskt med väldigt mycket inslag av folk från Asien, latinovärlden och juggevärlden och grekvärlden och sånt. Men det spelar inte mig någon roll, inte de flesta. Då hade man inte kunnat vara i New York, va? Det är en smältdegel av Guds nåde. Men vi ska inte ha islam här. Det står jag för. Och så länge vi är majoritet och så länge vi har makten och så länge vi kanske på något sätt kan påverka vår regering via SD, så tycker jag att vi ska göra någonting åt det. Och lite grann om det, men även lite skojsigt och lite kasinosnack, lite roulettsnack. Visa lite på Mose, den snuttar. Det går inte film hur mycket som helst bland folk, tycker jag i alla fall. Så att, men i alla fall, en liten Malmö-berättelse får ni här och ett litet svar på slutet om hur det gick på kasinot. Men jag skojar lite om att jag kallas supernollan där inne. Det beror på någonting och det hör ni precis när avsnittet är på väg att ta slut. Peace, love and understanding. Nu kör vi, fanta mig! Ja, då har jag varit inne på Moser som ni ser och filmar bara lite snuttar, för jag vet ju inte som sagt vem som vill bli filmad mitt i huvudet och inte. Så att nu har jag kommit tillbaks till mitt, höll på sig, fädernes språk, moderns språk. I alla fall, nu ska jag ta en promenad genom Gamla Väst och bort mot kasinot och gå in och rulla några roulettebollar. Roulette är mitt game. Ska strax berätta varför. Ja,
Det här korsvirkeshuset här finns det en historia om vår Ganslands släkt. Kan inte den utan till just nu, men det ska vi ta en annan dag. Jag har snackat med morsan lite. Här är Steakhouse. Också en hyfsat bra restaurang för att vara på Lilla Torg. För att när det blir lite turistigt sådär så kan det bli lite dåligt. La Roche här, lite tapas. Här har jag jobbat i gången 96. Jobbar jag som säljare här och var ute och körde för Euroinkasso. Så det är inkassotjänster. Då fanns det en swingersklubb här inne. A Taste of Britain. Är jag i England nu? Nej, det är jag fan inte. Jag är fortfarande på gamla väster här i Malmö. Jag vill i alla fall hinna säga det här till vissa tittare som kommer med såna här. Ni vet att jag brukar vara emot, eller vad ska vi säga? Inte emot, men jag är lite så förvånad av korta kommentarer så. World Economic Forum. Och sen förklaras inte vad folk vill ha sagt med det. Det finns en mängd tittare som skriver bara en grej. Utan att förklara vad ni vill ha sagt med liksom. Som några som Malmö är kört. Malmö är sålt. Malmö är över och sånt där. Till vem då? Till vad? Jag hade önskat att det fanns en förklaring. Självklart försvarar jag Malmö. Jag älskar Malmö. Jag är född i Malmö. Och jag har precis varit på Lilla Torg. Ni vet att jag brukar filma på Möllan. På Möllan finns det såklart blandat, bandat med folk från hela världen. Det är sant. Men alla är inte kriminella och allt är inte farligt. Allt är inte sålt och allt är inte bull. När jag har varit på Mando, när jag har varit på Moser, mitt i stan. Det är 98-99% svenskar överallt. Det är unga, söta tjejer i 20-25 års ålder som jobbar som servitriser och bartenders på alla ställen här i stan. Som jag brukar säga, blonda fina svenska tjejer som som A-hanarna och skäggbarnen ska ge fan i. Och vi svenska killar, vi män, vi borde stå upp för våra svenska tjejer. Om de så är våra döttrar eller barnbarn eller på sig när man bara blir gammal va. Vi ska se till att de kan gå på våra gator fredligt. Men att ge upp, som då tydligen vissa har gjort och säga Malmö är kört, Stockholm är kört, Göteborg är kört. Det är inte kört. Det är inte kört för vi har möjligheten att ta tillbaka vårt land. Vi har möjligheten att ta tillbaka våra städer. Och jag skulle säga så här. Ta tillbaka, det är nästan fel uttryck. Det finns inget att ta tillbaka, det är redan vårt. Vi har inte tappat det. Där borta ligger Siesta. På hörnan. Jättehärlig restaurang som Nikola tog över för några år sedan. Nikola har även det här... Den gamla trappan ner låg där borta. Det heter någonting på spanska, ett ord som jag har glömt. Källaren betyder det. Där startade Tarek Taylor sin restaurang Trappan ner. Som man ser dem jag hade på den gatan som man gick på nu precis. Nu har han helt andra grejer. Där borta är Malmö Live som ni ser. Claren Hotellet, fint upplyst sådär ja. Jag ska gå bort till kasinot i alla fall och bara prata lite vidare så. Nej, det är inte kört. Vi har inte förlorat någonting. Vi har inte gett bort någonting. Så sluta skriv så, ni snälla. För att då har man gett upp om man skriver så. Jag går omkring här i Malmö och ser att det är en fullständig majoritet. Svensk, givetvis. Sen så har jag ju ingenting emot. Ni vet, jag har sagt latinos, juggar, greker, turkar. Alltså från de som kom från början. Och deras barn och barnbarn. Så länge de sköter sig så måste inte allt vara råsvenskt bara. Det hade varit rätt trist. Jag älskar New York. New York är liksom... Jag brukar skoja, ni vet, om Södervärn där borta. Det är liksom Malmös Manhattan. Eller Malmös Harlem, rättare sagt. Malmös Bronx till och med. För det är en sån jävla blandning med allt, allt, allt. Men tittar man här på gamla väster. Stan. Runt omkring. Alltså, visst, du kan se mycket plopphuvud. Du kan se mycket sopsäckar. Men de är centrerade till vissa ställen. Och ja, absolut. Jag håller med Svärd och många andra. Det har gått för långt. Det är en sak. Det har gått för långt. Men kom inte att säga att det är kört. Eller att Malmö eller någon annan stad är liksom såld eller gett upp. För det ser jag klart och tydligt att det inte är. Jag har köpt att det har gått för långt och vi måste göra någonting. För det kan gå för långt. Det kan bli... Det kan gå längre än för långt. Det kan bli kört. Men... Så länge det finns hopp så kan jag inte ge upp i alla fall. Och nu har jag varit ute och promenerat. Jag gick hemifrån. Från Slottsstaden via Kronprinsen. I mörkret. Genom parken. Bort mot stan. Bort på Gustav. Bort till Mando.
ner till Lilla Torg, in på Mussed som ni såg en liten snutt av. Och nu är jag på Slottsgatan. Slottsparken. Och alldeles strax ska jag vika av in mot Casino Cosmopol. Jag ska försöka komma ihåg och berätta kort varför jag bara lirar roulette och inget annat. Här är då Slottsparken. Det är inte sent nu. Vad fan är klockan? Jag vet inte ens vad klockan är. Den kan vara 8-9. Men den här blonda lilla damen som kom cyklande där. Hon, ja, hon ska inte göra det egentligen. Jag kan hålla med om det. Det är för sig upplyst här. Vi är nära Slottsgatan. Det är tidigt på kvällen. Ja, men det händer saker i hela Sverige på dagtid. Och jag har faktiskt helt ärligt i fickan nu här. Jag kallar det Mattikans, men ni vet att det inte är hans. Men den som man gör reklam för, Tornado, försvarsbren. Jag har faktiskt en flygbiljett och hotell klart med några vänner som har bjudit mig på en resa den 16-19 mars. Förlåt. Den 16-19 februari till Prag för Dan Reed, Dan Reed Network. Han fyller 60 år, Dan Reed. Och han ska ha en 60-årsfest. Vi var i Prag för 10 år sedan. I februari när han fyllde 50, och det är inte klokt att jag inte varit i Prag på 10 år, och då fyllde han 50 som sagt, och nu fyller han 60. Och alltså tjeckiska polisen använder tydligen den här försvarsbren då, som Mattikainen nämner ofta, och det var därför jag sa det här om Prag och Dan Reed och att jag ska dit, för att man kommer ju på saker som sagt. Ni vet, min freebase, den är inte nådig alltså. Det är dubbeldamp och trippel ADHD och champagne, och ni får kalla det vad fan ni vill. Hur som helst, jag har inte ork och tid och lugn att sitta och spela blackjack och poker och Texas Hold'em. Jag har gjort det, jag kan det ganska bra, men det är inte speciellt kul. Och maskiner tycker jag bara är trist. Ja, någon gång förr i tiden satt man och tryckte lite i Vegas, Atlantic City. Jag var ju på Trumps Taj Mahal och grejer. Men jag har vunnit faktiskt jävligt fina pengar på rouletten förra månaden. Jag har knappt varit på ett kasino sedan pandemin. Men jag har varit några gånger här i Malmö under pandemin. Och då var det avstängt och det var köer och det var masker. Man fick bara liksom hålla sig två par bord och det var ja, massa konstigt så. Men jag är av den här karaktären, förstår ni. Jag går in på ett kasino och väljer ut, tittar på bord. Vilket bord visar mina nummer? Vilket bord har låga nummer? 0, 2, 5, 8, 11. Sen har jag mina tilläggsnummer, 3121 som är en Prince-platta. Som är fantastiskt, by the way. Och så nummer 24, det är Sopranos. Tony Soprano lirar alltid på 24 på kasinot där på Atlantic City. Taj Mahal och Borgata och allt vad de heter. Mm. Men jag ska berätta när jag går ut härifrån och tar en taxi hem. För jag ska inte gå genom stan. Och jag ska inte gå genom parken efter jag har varit här ikväll. Och det är ju någonting som Svärd och många andra har rätt i då. Att liksom, varför kan vi inte göra det? Det borde vi väl fortfarande kunna göra. Nej, och det är osäkert, det är otryggt. Och det håller jag med om. Men jag håller inte med om att Sverige är kört. Eller att Stockholm eller Göteborg eller Jönköping eller Malmö är kört. Eller sålt eller förlorat. Det är absolut inte förlorat. Det är en fet majoritet svenska på de viktigaste ställena. De viktigaste punkterna. De viktigaste adresserna. Och de utlänningar som jobbar som poliser och vakter och så vidare. Får man ju hoppas att de sköter sig. Och det känner jag i alla fall att de gör. På Mando nu. Det var någon tysk kock. Det var någon engelsk servitör, tjej. I övrigt svenska och svenska ägare. Så att nej, jag ger inte upp. För då har man ballat ur. Och jag tänker inte balla ur. För den dagen man säger att det är kört. Då kan man ju som många andra bara dra och flytta utomlands. Jag sa inte att det är något fel, för det vill jag ju själv. Men man vill ändå ha en bas hemma. Och min bas kommer alltid att vara Slottsstaden i Malmö. Här kommer vi fram till en liten grej som jag ska visa innan jag går in. Och det är roulettebordet. Och då har ni 11:an, och då har ni 8:an, och då har ni 5:an. Det är 3 av mina favoritnummer. Och så har vi såklart det som jag kallas här. Supernollan. Nu ska jag in och supernolla dem allihopa. Jag vet inte om det är ett omen, men när man kommer in på toan och det finns en ny tapet, eller vad vi ska kalla det, på dörren, och det är 0:an. Känns inte det rätt efter vad jag precis har berättat? Ni ska få höra mer sen, hoppas jag.
Ja, det var väl lite kul va, att få en liten fredagspromenad så här på lördagen från Malmö stad. I alla fall, ja, jo, det här med Supernollan, det är ju, pratar inga miljoner, men det har varit kul att vinna förra om åren en hel del på rouletten faktiskt. Och det blev ju så igår kväll igen, men som sagt, inga stora summor, men allt plus är ju plus va. Jag vann ikapp hela min kväll, jag vann ikapp taxin hem, middagen på Mando, par glas vin. Och vad var det mer som kostar någonting? Jag tog en liten espresso och en pytteliten whisky på en mousse när jag stod där och hängde och tittade. Så att det och ett par tusen till skramlar man ihop där. Fick in fyra nollor. Tre på grannar och en straight up. Tyvärr var jag lite snål, lite fattig i fickan så att jag lirar bara småsummor. Men hade man haft mer insats så hade det varit bra. Alltså att man sätter fyra nollor, även om tre var på grannar då. Ni som inte vet grannar, det är två nummer till vänster. Då två nummer till höger om nollan i det här fallet. Man kan spela grannar på alla nummer. Utom på det nya bordet. De har nämligen dubbelnolla, double zero bord nu på kasinot i Malmö. Det visste inte jag. Har de säkert på det i Casino Cosmopol i Göteborg och Stockholm också då kanske då. Då har de en nolla så att säga högst upp och en längst ner. Nordpolen och Sydpolen. På hjulet. Jag lyckades inte sätta den dubbelnollan, men jag satte en straight up vanlig nolla. Det är 35 gånger pengarna. Så har man satt en hundring som jag gjorde så blir det 3 och 5. Grannar ger ju då, till exempel om man lägger, så att man lägger 1 000 kronor grannar på nollan. Då delas det upp på de fem nummerna. De två till höger och nollan och två blir det ju 200 per nummer. Då blir det ju 7 000 plus den 1 000 man satsat, som man behåller 200 av. Och en gång när jag satte grannar då, fast jag satte hundringar, för jag hade inga 1 000 att sätta. Det blev ganska bra ändå, för att den kom på 10 nämligen, på den ena gången. Jag är inte säker på att det var noll, jag spelade grannar då, men det kan ha varit femman. Det spelar ingen roll för jag bytte lite. Och så blev det 10 på de 200 som låg kvar, så det blev 2 gånger liksom. Så att som sagt, det blev några tusenlappar, sen spelar man bort lite. Men jag är av den kalibern att jag tar ut en summa som sagt. Och när den är slut så tar inte jag ut mina pengar, vare sig jag har eller inte. Utan det är den summan som gäller. Och det man är plus en netto, plupp, det är väl kanske 3 netto. Och så räknar man bort kostnaden för hela kvällen så var det 1 000, så 2 000 plus i alla fall. Då har man ändå haft en trevlig kväll när jag var solokvist. Många av mina vänner är i USA nu, jag kan inte åka dit för jag har inte spolarvätska. Och många andra familjer så är på Kanarierna. Dit hade jag kunnat åka, men ja, jag och Anna har andra planer, vi sparar till vår Karibienresa så att säga. Men så det blev då för många år sedan att jag fick en jäkla massa nollor och dubbelnollor och trippelnollor och till och med en fyrling på nollan, alltså 4 nollor på raken. Och det är det några kändisar som jobbar där, bland annat min, vad ska vi kalla han för? Min nästan kusins fru jobbar ju på kasinot där. Och så det har hänt lite saker under åren och så fort man kommer in och bara spelar roulette så är det alltid någon croupier man känner, någon chef. Är du nu här igen Tim? Är du hemma från USA? Sa de, fast de inte vet om man har varit där, men det är ganska kul. Och det var lagom mycket folk igår, inte för mycket babbar, inga arr och sådär. Det var bra stämning, bra musik och trevliga folk. Träffade två, tre vänner där inne som satt och spelade kort och lite annat. Så de få gångerna jag är där har jag faktiskt trevligt. Jag har inte varit där sedan augusti, så jag fick ett nytt kasino och sånt där medlemskort då, 60 spänn för ett år. Jag tycker det är rätt pinsamt att de tar betalt för det med tanke på vad folk lägger där på drinkar och mat och förmodligen losar de flesta. Så att jo då, så jag var där och just nollan gick in fint. Som jag sa, jag spelade 0, 2, 5, 8, 11, 31, 21 och 24. 3121 är en Prince-platta som är fantastiskt bra, ligger på Spotify. 24 är Sopranos, Tony Soprano ligger alltid på 24. Jag missade när jag gick där utanför kasinot och pratade lite om det här hjulet som ni såg där. Så gick jag precis förbi 24 utan att nämna det. Men i alla fall, 31 och 21 och 24 kom in flera gånger igår. När jag stod bredvid med ett glas vin och snackade med folk. Men man ser ju alltid sina nummer. Oops, där kom mitt nummer, samma som att man skulle kunna stå och spela hela tiden. Det går ju inte va. Men i alla fall, det var jätteroligt och jag hoppas ni har haft trevligt att titta på det här lilla avsnittet. Så hörs vi snart igen. Jag vet inte hur veckan ser ut, om jag kan ha någon live på torsdag. Men blir det ingen live så är det för att jag är i Stockholm. Och då gör jag avsnitt i alla fall. Hela poängen med att åka till Stockholm är en sak som har med framtida jobb att göra. I USA som jag håller på med, jag ska nämligen möta folk, bland annat på amerikanska ambassaden. Och jag ska träffa en advokat och det har jag med mitt arbetstillstånd. Det är privata saker, men lite om det kan jag nämna för de som har fått vad jag jobbar med.
Ja, min plan är som sagt att komma tillbaka till Florida. Nu är det så att Biden, den token, har ändrat det här med 8 januari till 10 april. Alltså att få åka till USA ospolarvätskad. Man ska vara double spooled för att komma in i Amerika. Det betyder att Novak Djokovic, världens bästa tennisspelare, tillsammans med Rafa Nadal, inte får spela Miami Open och Indian Wells i mars, för han är inte heller spolarvätskad. Som ni vet, han blev ju hemskickad, deporterad från Australien förra året. Och han fick inte spela US Open nu i höstas. Det är en skandal. Fullt frisk, precis som jag, med antikroppar och hela skiten. Nej. Får inte åka till det jävla landet där miljontals folk ränner in över en helt öppen gräns som bidén, toaletten, säger är stängd. Alltså hur mycket kan man ljuga när man ser bilderna filmade på tvn varje dag? Ja, det skulle vi inte prata om nu. Så att, peace, love and understanding. Ha en jävla trevlig lördag och söndag nu. That's all, folks.